Övervakning eller transparens. I det digitala samhället samlas information hela tiden i system som genererar kunskap. Men för vems gagn? Det är skillnad mellan övervakning och transparens. Föreställ att du står och väntar på bussen. Du vill veta när nästa buss kommer till din hållplats, medan bussföretaget vill veta var du befinner dig. Informationsflödets riktning avgör ifall det rör sig om transparens eller övervakning. Att samla in information för att anpassa stadens kollektivtrafik eller informera stadsplaneringen är inte något problem. Informationsinsamling blir till övervakning först när du inte kan välja att undvika den, inte ha insyn i den och inte få ta del av de värden som den skapar. Vi vill att tekniken ska användas för ditt bästa som medborgare. Detta vill vi åstadkomma med öppenhet och transparens, decentralisering av informationsinsamling och bättre konkurrensmöjligheter. Informationsinsamling för det gemensamma bästa och inte övervakning.